Você era. Ok. Ela se era. Provei que fiat de mamã. Provei que fiat de mamã. Robin, il fiato di mamma. E te li capi a zombie. Vabbè, ti sì. Oh, Anna, non so, tu ti me. Io mi metti. Io metti te. Ti scita. Io metti te! Robin Fubera, Robin Fubera, jag vet inte vad jag ska göra. Nej. Jag vet inte vad jag ska byta på, jag måste ha något bra, vänta. Beatbox Game Station! Nu ska beatboxen DJ! Robin Hood! Jag vet att hans mamma är fet. Om sanning. Sanning. Ser du ja. Jag spelar på Europa så. Jag spelar på NA East tror jag. Vänta. Nej, Europa, Europa. Jag spelar på Europa. Varför auto? Förut sa du att du hatade det så jag kommer inte sätta på det. Den är redan på, dumbass! Att den är redan på, dumbass! Jag tror det. Har du sett din, jag vet inte. Jo, jag har en i alla fall snyggare än din. Inte lika klämmig som din är. Han är faktiskt ett år. Hur många gånger har du tryckt din snopp i din säng eller? Det är som att du roastar dig själv bara. Har du kommit med din roast en ramtin? Ja. What the fuck, vad gör Hallå? Du? Ramtin? Du droppade 1000 vapen, what? Jag är en dumbass! Vi ska inte ha random spawns. Det ska vi ha visst! Det ska vi ha visst och bra svenska. Va? Jag pratar exakt som du pratar, precis. Nej. Men jag pratar inte sådär konstigt, det är du. DJ Robin Kaviar! Du.
Robin, kaviar. Ja, du stod ju på kaviar. Du knullar på kaviar. Och du tror att du har en tjej, men hon är faktiskt gay. Nej. Har du sett din tjej då? Jag har ingen. Jo. Av vem? Och en gång Ramtin sa att han skulle göra en graffiti med sina vänner. De ligger fucking ut på, du vill säga utpostlappar på väggen. Alltså what the fuck? Men jag vet inte vad min kompis är det. Han bara, jävla logik, var kommer den ifrån? Och vart fick du ditt dåliga IQ från? Ja, jag har dålig IQ. Ja, kör escape room för jag ser bra IQ då. Kör escape room, hallå. Kör escape room för jag ser hur bra det är. Och sen får jag visa dig hur bra jag är på escape room. Ja, fast escape room, det betyder att man har hög IQ. Jo, för att de gömmer sig så många saker. Det betyder bara att man är nörd som inte kan göra något annat än att spela fucking Death Runs istället för att vara seriös och tänka på vad man ska göra. Och de som är suger på Death Runs är inte alltid Robin. Va? De som spelar hatar Death Runs, de heter alltid Robin för att du hatar Death Runs. Spelar det någon roll? Det är min brorsa. De är i alla fall fulare än dig. Det säger du, ja. För du är snyggare än de bråbenarna. Alltså du borde bara ta en titt på dig själv i spegeln alltså. Har du sett din fula graffiti där du hittar din mamma knulla? What? Vad fan sa du? Det där var lilla groven av skit. Det sa, vad sa du? Ja, jag förstår inte. What? Alltså, en sak jag ska bara säga. Gå och sök en jävla svenska lärare alltså, på sekunden. Men du, varför ska jag ha en svenska lärare? Ja, kanske för du inte kan prata svenska. Jag kan, men jag har inte sett i skolan. Men du sämst på det. Nej. Och vad är det då? Jag är bättre än dig. Bättre än mig? Ja. Alltså jag kan inte ens höra och du säger du bara... Han har ju bättre aim än mig, bara för han har aimbot. Aimbot? Hur fan kan du pricka alla? Hallå, alla som tittar på den här videon, eller streamen, videon av vad som helst, det är, ni kommer se att den här killen, han prickar varje skott. Ja, men om du säger att jag är lucky och jag har aimbot hela tiden, kanske är du som är så jävla dålig. Mhm, jag är väldigt dålig. Ja, det är du, om jag är seriös. Ja, inte jag, jag känner faktiskt det. Men vänta, jag måste lägga ut vapen, dumbass! Suck my pee pee, dumbass! Alltså, du säger det varenda gång och du vet inte ens vad det betyder. Ja. Ja, vad betyder det då? Du kommer ändå inte förstå för du har inget IQ. Eller är det bara för du är så feg och inte vågar berätta för du inte kan vara det? Nio! Nio! Var det 77 miljarder gånger? Nej, multiplicera din mamma. What the fuck? Han hade med det mormor. What the fuck? jag pratar om din... Hallå, du är så jävla dum i att du pratar om din pappa. Ingen offens, Ramtin, men alltså helt seriöst. Du sa till din pappa att gå och köpa en sån där fake-kontroll från Kina, typ. När sa jag det? När... Du sa till din pappa, ringde till din pappa när han var i Iran, där finns det bara fake saker. Och sen så sa du pappa kan du köpa en kontroll där och det finns inte något som äkta där. Är det så fattigt att du har råd med jävla kontroll för 700 kronor?
Fan ska jag, det är billigare där i alla fall och det funkar. Man kan ju göra för köp. Åh fan! För det är ju bara... Arman, du är så nöjd med dörrarna. Sug min kuk. What? Jag kan suga din för din är för stor. Nej, om den är för stor så kommer du inte få plats i din mun. Ja, min mun är större än din, så jag kan... Och min kuk är väldigt liten. Okej? Okay? Ja, exakt, därför är din mun liten, då får du inte plats med den. Ni är så jävla roliga. Oh shit, damn. Alltså det här är faktiskt den roligaste dagen med toxic-läkarna. Jag tror din flickvän är så jävla ful. No offense för din flickvän, men nu du är ful. Jag har inte ens en flickvän! Hallå, jag har inte ens en flickvän. Och det där var fake, den där tjejen. Ja, oh, bra, för i så fall skulle jag fan tycka synd dig. Det där är en jävla catfishing. Du gick på, det är så jävla lackigt. Catfishing! Jag catfishar dig. Catfishar du mig? Jag sa att hon var pissful. Och då betyder det att man inte catfishar. Catfishar när man tar en snygg bild på en tjej. Inte en ful bild som en tjej som ser ut som en jävla babian. Men det där var ingen babian, Robin. Jag alltså, du är så jävla. Eller är han det? What the fuck, Robin? Alltså stackars tjejen om hon kollar på den här videon. Fast hon vet inte om det är hon, men alltså, ja. Jag känner inte henne. Jag känner inte henne. Jag vet inte vad hon heter. Men, sökte du på ful tjej på internet? Du säger. Och tack för du spoilade hans namn efter natt. Okay, jag vet. Arman, kan du fixa honom så jag kan byta mitt jävla namn? Men det gör vi när jag kommer hem till dig. Give me them deep breath! Alltså, no offense, Ramte, men du är jävligt hybrig och aktiv, alltså. I'm from China! Exakt. Rassigt. Hallå, alla unsubscribe honom, dislike och allting, han är rasist, lämna kanalen nu. Och han är exakt som Adolf, jag vill inte säga resten. Han är liksom, varje gång han ser liksom allting så säger Tempanon, säger han liksom en ordet och så om det är han är jävligt så rasist. Ser du att du gråter när du skrattar, du bara det är som en jävla apa som gråter. Glott inte, okej, vi stoppar toxikleken. Det känns som att det är inte toxikleken, det känns som att det är roliga leken. Jag kan inte överleva. Alltså, no offense, Lampen, alltså, du skrattar för allting. När du någon bara, luft. Jag kan inte andas. Jag kan inte andas. Alltså, kan du sluta skratta? Du bara... Alltså, det är det jag säger, du hyper jag kan inte andas. Snälla gud, hjälp mig. Jag kan inte andas.
Can do this. Qué andas, qué andas. Yo te smago la bro. Es que yo que like, ¿qué es eso? Men hallå, vi kör till toxiklyckan just nu. Jag sa att jag skulle pausa den för jag mår illa. Alltså jag vet att du också, och förresten, du, jag vet att du inte har en flickvän, du bara, jo min flickvän kan edita lite snabbt, secret mongrall, och sen hon kan aima som en aimbotter. Och sen kan hon såhär, och hon kan också såhär bygga lika snabbt som jävla hacker. Alltså, wow, alltså 100% att jag tror på det. Alltså, det är helt, jag har inte lika låg IQ som du. Alltså, jag tror att jag går på sånt här. Hämta doktor, ring en doktor, skynd dig. Ring en doktor, ring en doktor, aj min fötte. Ring en doktor. Kan du säga till din mamma att hon ska ringa min mamma och fråga om jag kan komma till det här? Ja, men kan du fråga om jag får också komma? Nej, det får du inte. Det är... No, inga IQ-befriade barn till. Vad sa hon? Hallå? Det var jag. Kommer du hem till mig? Nej. Varför kan jag inte komma hem till det? Varför kan jag inte komma hem till det? Hallå, min mamma. Ah, men... Ja, just det, det var det. Alltså, oj, nej. Alltså, jag blir spammad av henne, snälla. Din tjej? Det är det, men... Nej! Alltså, du vet TikTok? Folk som säger, vet du det... Du vet, följer mig. Ja. Alltså, jag har bara en jävla video, fast jag har ändå typ 10 000 följare. Och de, alltså... Spammar som är samma mig. Mm, du har 10 000 följare. Inte 10 000, men... Så är du på TikTok eller Insta? Ja, jag tror på honom. Jag tittar på hans fans och det var två fans. Den här fattiga killen. Oj. Vad? Han hörde sin mamma bara. Ja, men han hörde bara sin mamma. Nej. Oj, vilken rosning alltså. Okej, vi är färdiga. Nu kan du... Starta gamet! Avger det. Åh, nej. Vet du? Vad fan? Kör det, mamma. Jag var illa. Vänta. Jag kommer tillbaka. Men jag kan fortfarande flyga, Arman, kolla. Begone the roasting dick! Rolling dick, så är det. This is a rolling...
The Titan! Patrolling a big ass in Hayton. I got to wash my dick. I got to wash my dick. I got to wash my dick. Vi kör inte toxic-leken. Ja, men vi kör buildfight så länge. Var är du? Du får komma till mig för att vi ska också fightas. Jag dödar Robin. Jag är bäst. Jag är bäst på Fortnite. Jag dödar en default skin. Jag dödar honom igen. Jag dödar honom igen. What the fuck did you say to me, pussy? Fish get out of me. Du kissar mig. Du ser vad dålig Arman. Du suger av mig. Oh my god. Fan håller på att gå under av ditt skit. Alltså du är sämst Arman. Om jag aldrig inte suger faktiskt. Du är fel. Alltså nej. Man går under och vill. Oh shit. Okej. Inget. Jag har inte lov att berätta för någon, så... Hej då. Jag har 8 kills, yay! Men, shit. Okej, använd din bildfart, är vi? Okej, vad ska vi... Robin, gå och ta din loot. Nej, Anna, vi kör. Du är hans privata, typ, hjälpare, typ. Kan man flyga när man har startat game, what the fuck? Ja, det är skitkonstigt. Man kan ju stänga av det, så man inte kan flyga på någon system. Åh, oh, det där är så himla pinsamt. Alltså, Arobi, din dåliga vakt då. Lite pinsamt, för den vet inte. Vänta. Kolla här. Ja, nu berättar jag för hela början. Och sen, okej, okay, vänta. Du är såhär, Lukas, han så här berättar alla hemligheter. Och det är så att en tjej i min klass, hon sa till Lukas att hon tänkte att jag är rolig. Och jag bara, what the fuck? Hon sa att hon tyckte att jag var en bra vän. Och liksom, jag har aldrig varit med henne direkt. Och sen efter ett tag så sa hon liksom, sen hon skickade bara saker i en klasschatt, så jag bara okej. Okay. Det är väl bara att hon gillar mig som en vän och så. Och sen började hon skriva saker i våran egna chatt. Och då sa hon såhär, jag gillar någon och så. Och till slut sa hon att det var såhär Lukas. Jag bara, först tänkte jag bara, är hon kär i mig eller what the fuck liksom, för det är lite weird. Liksom. Alla kommer till mig, what the fuck är det här som sker på den här rampen? Alla kommer till mig, den här väggen är upp och ner, kolla! Va? Men kolla! Vad är det fel på dig? Annars är det inte väggen som har glitchat. Det var en vägg som hade glitchat, vad elakt du är! Nej, hon skriver fortfarande, vet du, jag måste kolla på den här pinsamma. Saken är det helt utan någon. Alltså, seriöst! Nej, men alltså hon spammar! Nej, jag är inte kär i någon. Nej, Hanna hatar mig. Hon gillar Emilio, så nej. Nej, hon gillar inte mig. Nej, bra. Hon gillar inte mig.
Ja, bra. Så, Hanna, gillar du mig? Kommer kicka mig, okej? Okay? Okej. Okay. Bra. Okej, bra. Nej, kicka inte honom, mamma. Jag kommer knulla din mamma då. What the fuck? Alltså! Oskar ringer mig också! Alltså, åh, jag blir så jävla spammad! Nej, men jag får säga det! Ja, jag kan... Alltså, nej! Nu kör vi allvarligt, nu kör vi allvarligt, nu kör vi allvarligt! Robin, ta det lugnt! Ta det lugnt! Ta det lugnt! Ta det lugnt! Alltså, som så gillar Hanna mig, nej! Alltså, det här är bara... Nej, jag kan inte avleva mer, alltså, helt seriöst! Jo, men det är folk i min klass, alltså. Jag kan inte leva, nej, vi får inte fighta, vi ska ta det lugnt, vi ska ta det lugnt, det är allvarligt, vi fightas inte. Robin, har du full av för full kyld, eller? Vänta, vänta. Men alltså, jag blir sluta! Jag blir spammad, det är svårt att... Alltså, jag måste gå in i inställningar nu. Men jag kan inte stänga av ljudet, för jag vet inte vad man gör det någonstans. Ja, så, nu har jag stängt av den helt. Men varför kan man fortfarande flyga? Kan du ändra games fixa det? Okej då. Jag flyger nu. Nej, jag kommer inte göra det. Okej, Robin, var är du? Robin, var är du? Vi ses i luften. Luften. Luften! Luften, okej. Hej, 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 hej. Här, hallå, här. Hej, kom. Men vi är redan i brudvärdesställningen. Kom, kommer du till min brudvärdesställning här? Kom. Vänta, min, vet du det, min kontrollrugg, jag måste koppla in den. Där. Hallå, om... Nej, jag är helt seriös. Min kontrollrugg. Vänta, jag ska bara... What the fuck är plats på? Det var min laddare där. Oh. Men alltså, nej! Det är jag inte. Men förresten, vet du det? Så. Var finns det pumps och så? Var finns det pumps? Vänta, okej. Okay. Jag vill också ha en blå pump. Var ligger det? Okej. Okay. Han hittade, nej det var fel. Service. Shotgun. Blå pampar man! Ge mig den. سرویس احمد احمد عبدالله خیلی زشته سرویس میخواد بده دو فایت داده میکنی اگه رو بیسی فایت هست که یه فاین پامپ که گو تیرین سیره رو بین بیده یا سو گو تا اسم گیو ساند نی بفر لگر اسم گیو اما کنم Andra sidan, run, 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 run. Oh my! Amma sluta! Du får inte, alltså amma sluta! SMG så håller på att komma där. Vad finns det inte på? Vad gör du? Du försöker döda mig, du försöker döda mig! Bygg inte! Bygg inte! Förstör den här skiten! Vadå, vill din syster att du ska berätta en historia eller? Men Amman, stäng inte av för vi vill köra den här världen. Men alltså... Se på någon time! Alltså man vill inte...
alltså jag är här. Vänta alltså. Ja, jag ska ta vapen. Finns det så här typ, vet du det, vad heter det igen? Nej, det heter lika mycket mer. Men vi ser dina bild först. Ja, men det är fel, 4 minuter! Vad är det fel på det? Fixa! Det är ett fel på han, det är ett fel på dig. Det blir ingen toxic lek nu. För jag vill inte köra toxic default. Vänta. Vi gör så här, vi kan lägga drumgarden sånt här. Först, vänta. Plåpon. En där. Och sen SMG. Ja, jag vet, det är en ny update. Man kan säga... Här, det finns vapen och shotgun sånt framför oss. Vi kan bara gå och springa och ta dem så sticker jag iväg. Det var vapen det. Har du gjort den där settingen? Jag är redo. Men har du gjort den settingen? Varför kan man få den att flyga? Men varför ska ni göra det? Vi behöver inte gå in i spel. Chatta och prata. Ja. Det är typ player flight eller det heter något sånt. Men vem bryr sig om det, Robin? Okej. Starta på game och gör så att det blir oändligt med tid. Så, nu tror jag att det borde fungera. Om det inte fucking fungerar så orkar jag inte. Inte flyga. Varför? Ni kan inte flyga till Kina. Du är bra. Weirdo. Weirdo. Vet du vad weirdo är? Ja, jag vet, jag är inte dum, jag vet som det. Nu Robin bara... Men det ser jag där, du bara... Robin, vi ses vid det här bildfightstället. Vi fightade förut. Vänta, jag ska ta mina vapen, jag har många vapen fan. Men ta på 2 vapen Robin, man ska alltid ha 2 vapen. Annars är man stöd på man bara 2 vapen? Ja, man ska ta en shotgun och en SMG, vad fan tror du? En shotgun, SMG, sen ska jag ha 2 snipers. Alltså, har vi seriöst inte hunting rifles? Jo, det finns. Nej, fuck it. Vadå fanship? Ja, men vi kör så länge tills han kommer. Okej, jag kommer. Men nu vet du det... Vad gör du, Armani? Sen också. Gå till den andra sidan, Robin. Ja, Robin, säg till när du är redo. Vänta, jag ska bara... Är du redo, Robin? Ja, jag är redo. Alltså, man får inte ens göra så! Ja, vi startar nu. Vi ska nu. Ta det lugnt! Exakt! Alltså, du är så jävla feg, Robin. Sen ska vi spara och du dör med din jävla fitta. Ja, exakt! Men du gör sig själv! Du skjuter på mig! Innan vi ens... Inte den här killen är jobbig, jag fattar! Eller man inte får skjuta direkt när man börjar? Ja, men vi borde vara rolig, ja. Annars sluta prata, det laggar bara för du pratar. Oh my god, that's a Broadway! So lucky! Och om jag är lucky varenda gång jag gör det, betyder det väl att jag mutar dig snart. Ja, jag bryr mig inte. Wow, jag är så rädd för att du ska muta mig. Jag är också mig. Så rädd. Jag vill gärna att du ska muta mig. Skojar med dig. Skojar med dig. Du bara, jag vill gärna... Men gå igenom! Gå igenom, jävla rager.
skojar bara. Vad gör du? Gå tillbaka! Men sluta skjuta! Man! Alltså du kan inte slå när du pepprar på oss! Du stör! Men vad betyder du? Hater, det är så jävla elaka också. Så alltid teama på mig, alltid teama på mig. Jag vill låta köra mig, så jävla elaka. Hej då. Han kommer mörda mig nu. Jag kan garantera att... Kom nu, vi ska köra blood fight. Ja, vänta, jag ska bara döda dig först. Sluta, kom! Okej, ta det lugnt. Sluta! Ta det lugnt! Kul att det är många. Jag hatar det. Jag kommer anfalla. Jag anfaller det nu. Jag orkar inte köra med det. Det har alltid blivit såhär. Fuck, jag kan inte ta det lugnt i hela ditt liv. Arman vill köra en vän. Fucking hatar det, Robin.